Bara SkaraFS, välkommen till Skara, ni där var det på en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt här på kanalen. Det är Rögle mot Oskarshamn, jag är taggad för att se den här matchen. Oskarshamn som undviker att få kvala och kommer nog fan inte få kvala heller. Medan vi strider mot första platsen. Oskarshamn har haft corona så, och varit borta och väl spelat, inte spelat på väldigt länge. Vilket betyder att jag förväntar mig att vi tar 3 poäng ikväll och tar dem ganska enkelt faktiskt. Inte för att vara taskig mot Oskarshamn och så, för då är det inget dåligt lag. Men när man har haft corona och så och inte spelat på väldigt länge, då tycker jag att vi ska gå ut och bestämma den här matchen. För vi ligger liksom ett där och då ska vi gå ut direkt och bestämma den här matchen. Så vi får se om det blir så eller om det kommer bli jämnt. Eller om Oskarshamn vinner eller om vi vinner. Jag tror att det kan bli jämnt. Jag tror det kommer bli jämnt tyvärr. Men jag tycker ändå att oavsett om det blir jämnt, borde vi faktiskt ta matchen och bestämma vad vi ska, hur matchen ska gå. Som vi ska kolla line-up. Och det är Dennis Ebers som kör med Simon Ryfors, Daniel Saar. Anton Mengsson kör med Betrem Tamelini, ganska bra lina. Andersson, Sjögren, Palola, en ny konstellation. Och Elson, Ferguson, Mattsson är bra. Och så är Lena Bristedt extra. Det är Jonsson, Hansson, Glagella mot Seider, eller han är med Seider i samma kedja. Lethund, Ekstål och Johannesson kör. Och sen är det Gustafsson, står i kassen ikväll, och så är det Kristoffer Rifalk. Om ni gillar dessa videorna, glöm inte prenumerera så på notifikationsklockan för att du inte missar något. Tumma upp klippet, för nu drar vi mot första. Förlorar Färjestad och vinner vi ikväll, då har vi vinner Färjestad och vi vinner ikväll, då har vi en stor fördel för att faktiskt ta hem hela ligatiteln mot Växjö som jagar. Så vi sätter igång med matchen. Så vi ses alldeles. Max Verano, Fredrik Olofsson, Lance Boma inne för Oskarshamn som direkt får den här möjligheten. Och det är en jätteräddning på mållinjen utav Samuel Jonsson från en överspelad Johan Gustafsson när Nolan Sajak får första riktigt heta möjligheten. Samuelsson skickar bara in den i mitten och det är Filip Engsson som hittar nätmaskorna bakom Rögle-målvakten Johan Gustafsson för 1-0 bortalaget. Och Martin Filanders manskap som tar då ledningen. Ryfors. Brithén för att få tillbaka pucken. Och Brithén lyfter med en backhand och det är lika på ett. Första målet i återkomsten för Ted Brithén som lyfter in kvitteringspucken. Och då får han då äntligen noteras som målskytt igen för sin moder. Vi är tillbaka efter första perioden där det står 1-1. Oskarshamn gör 1-0 och sen kommer Ted Brithén och gör 1-1. För övrigt tycker jag att det är en ganska jämn match. Oskarshamn kommer upp otroligt bra ändå. Det gör de alltid, som jag egentligen inte är jätteförvånad. Men vi måste spela med lite högre fart. Inte slarva med passningar helt enkelt. Oskarshamn gör det riktigt bra. Får mål på ett. De får mål på det sättet att vi slarvar med passningarna. Och sen står vi inte rätt position heller för den delen. Men samtidigt får vi ändå några farliga anfall där vi har chans att få in pucken och vi, till slut får vi in den i powerplay. För övrigt tycker jag att det ska vara minst en tvåa på en Oskarshamnsspelare egentligen till där. När vi får powerplay, men så blir det inte och det kommer troligtvis inte bli granskad heller för det är SHL vi spelar. Och sen tycker jag att det är ganska jämn match. Oskarshamn, ja, de spelar bra. Vi spelar bra. Det är en ganska jämn match, helt enkelt. Men vi sätter igång med andra perioder så vi ses där. Samuel Jonsson tillbaka på isen efter den tacklingen som han fick i förra bytet. Får tämta andan lite grann. Samtidigt som Everberg får ganska mycket utrymme. Och den passningen är ju fullständigt magnifik.
till seriens skyttekung så här långt. Simon Ryfors och 24:e baljan för Ryfors den här säsongen. Anton Bengtsson. Tuff tackling utav Andrew O'Brien mot Anton Bengtsson. Och det är riktigt irriterat och JC Lippon som drar upp en klubba rakt i ansiktet på Rögle spelare. Det där var inte snyggt utav JC Lippon. Det är två stycken matchstraff. Det väntar alltså två eller fem minuter. Spel 5-3. Och både Andrew O'Brien och JC Lippon som åker ut. 5 minuter plus game. 10 sekunder kvar på den andra perioden. Chamberlain håller inne skottet. Ryfors med skottet. Pucken ligger där och dansar framför Canada och han hinner tillbaka ytterligare en gång. Och Tambellini får in pucken med 0,4 sekunder kvar. Så är det Tambellini som petar in pucken för 3-1. När alla trodde att Oskarshamn skulle reda ut stormen. Men 13:e målet för säsongen för... Vi leder med 3-1 efter andra perioden där Oskarshamn drar 2 matchstraff i rad och det blir 5-3 och där gör Tambellini mål. Dessutom gör Ryfors mål för innan. Jag tycker vi är bättre laget och slarvar lite åt igen, men ändå Oskarshamn får kanske inte riktigt de vassa lägena som de hade velat ha. Medan vi får många vassa lägen, både powerplay utan powerplay helt enkelt. Annars så är det vi som leder och vi kommer nog vinna den här matchen. Jag ser ingenting att vi tappar den. Vi ser hur det går för Växjö mot Färjestad. Det är Växjö ledare där. Vi får se vad som händer där. Men vi sätter ju helt enkelt igång med 3:e perioden så vi ses där. Tambellini. Och det är 4-1 och det är rappt och det är snabbt handledsskott från Adam Tambellini som är 2-målsskytt i matchen. Och då är det ytterligare då 2:56 i spel 5-3. Rikke Ståhl Jonsson mot Olli Palola som då får hål till slut på Joe Canada för 5-1 Rögle. En puck som letar sig in mellan benskydden på Oskarshamns målvakten. Vi vinner mot Oskarshamn med, ja vad säger siffrorna? Den säger 5-1 efter 3:e perioden. Bland annat här, Olli Palola gör 1 mål och Adam Tambellini gör 1 mål bakom Canada. Jag i och för sig ska snacka lite mer om situationerna först. Ena situationen, såklart 5 matcher tycker jag att det ska vara på det. Tryck upp klubban rakt i huvudet på Beten. Andra är lite så sist och där. Jag tycker fortfarande ska vara mastra. Oavsett om det inte är under huvudet. För det är en jävla, det är ingen schysst tackling överhuvudtaget. Varför jag inte ser att det är schysst tackling? Jo, för om Anton Bengtsson hade åkt rakt fram. Inte försökt försvara sig. Då hade den gått rakt i huvudet. Och det vill vi inte se. Och det var ingen schysst tackling helt enkelt. Alltså, nu var Anton Bengtsson med, men hade inte han varit med på den tacklingen, då hade det kunnat bli lång skada för honom. Det är inte, därav tycker jag inte att det är en snygg tackling. Tacklingen säger inte snygg. När han ska tackla är det inte schysst att tackla på det läget. Sträck gärna ut klubban, men dra en tackling där. Nej, det tycker jag inte är schysst gjort av Oskarshamn, och det är riktigt dåligt. Dock blev det inte så farligt ändå, men tidigt var det Anton Bengtsson som lyfte på huvudet, lyfte på kroppen för att ta emot tacklingen på ett schysst. Så det var bara Anton Bengtsson. Men samtidigt tycker jag att det där ska vara massa. För det är inget snyggt han gör Oskarshamn spelar. Han tacklar i ett utsatt läge Anton Bengtsson är i. Där det kan bli en lång skada på vår spelare. Och därav tycker jag det ska vara massa. Den andra som sagt, det är inget snack om det. Han trycker som sagt klubban en crosschecking rakt i huvudet på debuterat. Som dessutom blev lite rädd. Som han har en käkskada innan. Det är mina synpunkter. Tacklingen tycker jag i sig kanske det är så ful. Men framförallt så ska det vara massa enligt mig. Kanske det försöker inte det här. Men ändå, det är ingen snygg tackling. Alltså han tacklar i ett utsatt läge. Så tyvärr så var inte de med på tacklingen. Det är det jag säger.
Jag har sett många situationer den här säsongen där det är tacklar. Ja, men försvaret spelar inte mer på de tacklingarna. Och det är liknande situation den här, fast Anton Bengtsson istället sträcker på sig och försvarar sig. Sen tycker jag Oskarshamn gör en riktigt bra första period. Vi kommer riktigt inte in i det. Sen hälften av andra, då tar vi över helt och hållet. Sen gör vi 2-1. Sen när vi får matchstraffen med oss, då stänger vi matchen helt och hållet. När Tamlin gör 3-1, som sagt, där i slutet, då är matchen avgjord där. Och sen gör jag även Tamlin i 4-1. Powerplay är slut. Oskarshamn kan få något farligt läge. Gör vi något farligt läge. Men samtidigt så gör Olli Palola 5. Så det är en sån seger jag ville att vi skulle komma in och städa av den. Och visst, vi fick 2 matchstraff, men man vet ju inte var matchen hade gått. Troligtvis hade vi nog vunnit ändå, kan jag se mig där. Oavsett om det inte hade blivit 5-3, så hade det ju blivit 5-4 ändå. Eller, det hade blivit 5-3 ändå, minst 2 minuter, oavsett om de inte hade tagit en matchstraff där på O'Brien, var det va? Ja, oavsett om de inte hade tagit matchstraff, det hade blivit 2 minuter. Okej. 2 minuter, 5-3 är väldigt mycket. Samtidigt satt vi en puck där med Tambelin. Så troligtvis hade vi gjort det ändå kanske. Det vet man ju inte. Och sen hade vi efter det haft 3 minuter powerplay. Så det går inte att förklara bort den där matchstraffet ändå, kan jag tycka. För det hade blivit 5-3. Det hade blivit 5-3 i 2 minuter ändå. Oavsett om de inte hade tagit matchstraff. De drog upp den för utvisning. Innan han gjorde så, crosschecking rakt i huvudet på Tempe 3. Så oavsett, det hade blivit 2 minuter. Och sen, om de inte hade bara straff, så tänk inte på det. För oavsett, hade det blivit 2 minuter, 5-3. Istället för 5. Och då hade det ju säkert blivit mål ändå. Och då hade matchen varit över. Så klandrar inte för att domaren drar 5 minuter. Jag tycker att det där ska vara 5 minuter däremot. Och jag vill höra domarnas synpunkt egentligen. Vad de tycker. Varför de tog dem så. Men samtidigt. Så jag tycker inte att det borde vara någon avstängning för det. Kanske en eller två matcher egentligen. För att varna, det här var inte okej. Och tackla en utsatt position. Du skulle undvika i tacklingen. Men samtidigt så tycker den andra ska ha 5 minuter. Egentligen bara en match för att markera mot Oskarshamn spelare. Det här är inte okej att tackla på det här sättet. Eller gå in i de här situationerna. Men det var lite vad jag tycker om tacklingen. Jag ser bara mer i situationen hur Bengtsson är. Att han går in och ändå tacklar där. Han har en massa andra. Samma sak Djurgårdens tackling på Högström. Han har en massa andra alternativ. Istället väljer han att dra en armbåg eller vad det var rakt i huvudet. Och det är inte schysst någonstans. Men om ni gillar videoglubben, tog upp det. Kom till att prenumerera så på notifikationsklockan för att inte missa något. För att vi ska bli av med den här tacklingen krävs det ett jättebra jobb av Anton Bengtsson där. Men också ett bra jobb som någon annan Oskarshamnsspelare hade tacklat det till Tebbe när han var i ett utsatsläge. Sånt behöver vi också. Så vi ses i nästa video. Så får ni hitta. Ha det bra och hej!